2034. Ni får den här då erbjudande. Två butiker säljer samma modell av ett par hörlurar. Var är det billigast att köpa hörlurarna? Kan väl säga. Vi ska använda metod 1 som jag brukar använda med den här rektangel som jag har. Nej, rektangel. Triangel som jag har här. Så vi ska bara välja med butik A först. A. Så har vi andelen. Motsvarar där 20%. Då är det 0,20 eller 0,2. Och sen delen, alltså du får spara en del av priset. Så det här 130 kronor. För att räkna hela, så du behöver dividera delen och andelen. Alltså andelen. Eller som jag har skrivit här först, procent i decimalform. Så har jag 130 kronor dividerat med 0,20. Och då om jag multiplicerar båda med 5, kanske så. Ni förstår vad jag menar. Om jag multiplicerar båda med 2 så får vi 1300 dividerat med 2. Så har vi 650 kronor för en hörlurar i butiken A. Vi tittar på butiken B. Samma där. Andelen. Så har vi 25%. Eller 0,25. Och den här delen är 200 kronor. Så har vi hela. Har vi 200 kronor. Dividerat med 25. 0,25. Eller om ni vill förlänga den med 4. Varför 4? Jag vill göra det till 1 här nere. Det blir här 1 nu. 4 gånger 0,25 är 1. Och det blir 800. Så får jag 800 kronor. Vad är frågan? Var är billigast att köpa hörlurarna? Så har du 650 i den här butiken då. Så om vi fortsätter här, om vi fortsätter, nej inte med den. Den som jag hade innan. Om vi fortsätter så har vi 650, subtraherar med 130, får vi 0, 2, 520 kronor. Vi ska betala 520 kronor. I butik A. Men i butik B får vi betala 800 subtraherar med 200. Så betalar vi 600 kronor. Om det är exakt samma hörlurar så jag skulle gå till butik A. Till nästa. Om du är nöjd med den här genomgången så behöver du inte gå vidare ännu mer. Men här i den nästa så går jag igenom den andra metoden. Så andra metoden säger så här. Har vi butik A först ska vi tänka. Så har vi 20. 20% motsvarar 130 kronor. Så 1% motsvarar, om vi dividerar båda led med 20. 20 så får vi 6,5 kronor. 100% blir det 650 kronor. Så att om vi ska, nej, varför? Ibland fattar jag inte hur jag tänker. Jag har sagt 650, men jag har skrivit 6,50. Ja, okej. Och då, det nästa som vi ska göra är 650, subtraherar med 130.
för 0,2520 kronor som du ska betala om du köper där. Ska titta på B. Butik B. För 25% motsvarar 200 kronor. Så om vi dividerar båda med 25, med 25, så 1% blir. Hmm. 200 dividerar med 25, så får jag 8. 8 motsvarar 8 kronor, 1%. Så 100%, alltså det hela, ska vara 800 kronor. Så att 800 subtraherar med 200, så får jag 600 kronor som jag skulle betala, som jag sa, jag skulle köpa i butik A.